Och då tänker jag att, att ni får jättegärna presentera. Jag ska ha en presentationsrunda där ni får säga ert namn, er organisation och liksom titel, om man säger så. Och sen får ni gärna berätta om ni har liksom barn eller barnbarn. Men väldigt kort, bara så här. Jag har två barn, tre barnbarn, eller nej, jag har inga barn. Eller så. Är det okej? Okay? Ja. Vill du börja? Eva Nordmark, TSO. Jag är mamma till en son som snart fyller 19 och en dotter som snart fyller 17. Tack. Maria Arnholm, före detta jämställdhetsminister och nu riksdagsledamot och partisekreterare för Folkpartiet. Vänta två sekunder, Maria. Jag tror att vi glömmer sätta på ljudet, ja, såklart. Alltså, du gjorde det. Inte tillräckligt väl. Ja, men det ser. Maria Arnholm. Partisekreterare för Folkpartiet. Två söner som är 30-årsåldern lever nära mina, några av mina syskonbarn som är 4, 10 och 12. Hej, Göran Arjus heter jag, ordförande för Saco, och jag har tyvärr inga egna barn. Joa Bergold, välfärds- och jämställdhetspolitisk utredare på LO. Jag har två tjejer som är 9 och 11. Annika Strandhäll, socialförsäkringsminister och för närvarande ansvarig för föräldraförsäkringen bland annat. Två stycken tjejer hemma, en på 6 år och en på 11 år. Grymt, en applåd till vår eminenta panel här. Tack. Okej, okay, då har vi värmt upp lite. Och då tänker jag att vi ska värma upp lite till som i grupp. Jag kommer nämligen ställa tre korta påståenden. Om ni håller med i påståendet så tycker jag att ni ska räcka upp handen. Då kan man också träna på att så här begära ordet lite grann, så kan man säga. Så att om ni håller med påståendet, då räcker ni upp handen. Håller ni inte med om påståendet, då står ni still så här. Okej? Okay? Ska vi prova med det första då? Mitt första påstående är så här. Vi tycker det är bra att dela på föräldraledigheten. Ja, det var enkelt, eller hur? Okej. Okay. Vi tar nästa steg då. Eller vet ni vad? Jag skulle vilja involvera er också i påståendet, okej? Okay? Nu vill jag se lite grann vad vi har för publik här. Så att, vi börjar om igen här. Så att mitt påstående är så här. Första påståendet. Vi tycker att det är bra att dela på föräldraledigheten. Får vi se. Mycket välvillig publik. Tack. Mm. Nummer två. Mitt påstående nummer två. Vi är i stort stolta över den svenska föräldraförsäkringen. Stolta över den svenska föräldraförsäkringen. Men inte nöjda med hur uttaget ser ut just nu. Ganska många stolta men inte nöjda här. Okej. Okay. Mm. Och då tar vi nummer tre då. Sista påståendet. Vi vill med olika politiska medel förändra det faktum att till exempel männen tar ut endast 25% av den totala föräldraledigheten. Oh ja. Vi är som sagt bland vänner som ni märker. Och den här uppvärmningen tänker jag är bra att ha med oss. För att snart kommer vi komma in på de här punkterna där vi inte riktigt är överens. Okej. Okay? Och varför jag ställt upp er som jag har gjort, det är egentligen för att så här. För jag vet att ni har liksom redan redovisat vad er ståndpunkt är. Jag vet också ungefär var ni står. Och jag vet var ni står. Vi har pratat. Mm. Och då är det lite så här. Det finns ett litet läge här och lite där. Jag ställer mig här så att vi kan vara 3-3. Den är neutral i övrigt i för sig. Så att ni vet. Så. Då tänker jag så här. Nästa runda nu då. Då vill jag att ni börjar med att berätta liksom det bästa argumentet för det här med jämställdhetsbonus. För att ni vill liksom ha kvar den. Och ni menar egentligen att så här. Den har inte riktigt fått en chans, vad jag förstår, eller? Mm, det är riktigt. Jämställdhetsbonusen är ju ett ekonomiskt incitament att dela lika. Därför att det är den som gör på toppen av föräldraförsäkringen och de kollektivavtalen. På toppen så är det den som gör att det faktiskt är lönsamt ekonomiskt att dela lika. Det stora problemet är att många, precis som du berättade, inte känner till vad bonusen kan ge, att den finns. När vi har ställt frågor i Novus, genom Novus, så ser vi att bland föräldrar som har barn under 7 år, alltså den grupp som verkligen borde vara insatta, så är det så många som 1 av 5 som inte känner till jämställdhetsbonusen. Så att det finns en stor utmaning, men det är ett fantastiskt verktyg för att visa att det faktiskt lönar sig ekonomiskt också att dela lika. Okej, så alltså runt 20% känner till att den finns alltså?
Wow. Bland de som har små barn. Sen är det ju ännu större okänhet större... bland andra. Ja, hur mycket då? Vad är det för skillnad då? Liksom? Ja, nu kommer jag inte ihåg siffrorna. Jag har hört någonting mot 50 någonstans någon gång. I viss, eller hur? Ja, så nästan hälften kan man titta säga. Titta på Ulrika, till... ja, 50%. Ja, Annika, vi håller med dig. Du har gjort lite research också. Gör så här, jag ska inte smsa eller något sånt där, utan jag ska bara sätta på en klocka. För det är nämligen så, jag tänkte att vi ska hålla det ganska rappt. Att varje inlägg är ungefär en minut, i början i alla fall. Och sen får vi se liksom vad vi har för tid sen. Så att du höll dig eminent, tror jag, här till minuten. Så det är jättebra. Och då tänker jag ge ordet till Annika faktiskt. Mm. Är du beredd? Jag är beredd. Kör. Självklart. Okej, ditt bästa argument emot vad jag förstår. Ja, alltså jag kan väl säga så här att jag har inget som helst emot olika verktyg för att förbättra uttaget och se till att det blir mer jämställt. Problemet med jämställdhetsbonusen är att den inte har den effekten. Och bland de föräldrar som faktiskt vet hur den fungerar så svarar 3/4 att det ändå inte har haft någon betydelse för när de har beslutat sig för hur de ska fördela sitt uttag av föräldraförsäkring. Den har kostat 1 miljard sedan 2008 och har inte rätt effekt. Jag vill hellre lägga de resurserna på någonting som fungerar. Okej. Då måste jag erkänna då att jag är en av de där 3/4 av föräldrarna. Tyvärr alltså. Mm. Men bra, tack så mycket. Vi tar nästa. Joa, du får gärna komma med ett argument. Alltså, jag kan säga båda de bästa och de, så att säga, mitt bästa argument för och mitt bästa argument mot. Mitt bästa argument för det är att de som redan delar lika får mer pengar i plånboken. Jättebra. Bonus. För dem. Ja, det är bra. Alltså, det är bra för dem. Mm. Sen har jag både praktiska och principiella invändningar mot föräldraförsäkringen. Och kanske också strategiska, men det får vi återkomma till. Men det ena är det praktiska som Annika tar upp, det funkar inte. Vi kan ha ett argument, alltså det här frågan om att det är föräldrarnas ekonomiska argument. Ja, det är ett argument, men det är inte det som styr. Oj, förlåt. Och så är det väldigt ofta, att vi talar om att det är ekonomin och sen är det faktiskt något annat som styr hur vi faktiskt fördelar sen. Det märker jag väldigt, väldigt väl när jag är ute och pratar. Det andra är att jag har ett principiellt argument emot ekonomiska incitament inom ramen för socialförsäkringar. Jag tycker inte att vi ska bygga upp så att säga, ekonomiska incitament i det som är, så att säga, våra försäkringsindividuella rättigheter, så att säga. Så för mig är det finns en risk att man skapar ett system med, som jag har kallat för, volanger, alltså, istället för att vad vi behöver göra med föräldraförsäkringen, titta på hur kan vi förenkla den, hur kan vi styra upp den, hur kan vi strama till den och göra den mycket, mycket tydligare. Och för mig då blir det en lite av en pseudopolitik man ägnar sig åt. Ja, intressant. Nu hettade det till här, jag känner det direkt. Liksom. Grymt, tack så mycket. Maria, varsågod. Den enskilt viktigaste faktorn för hur vi ska få ett jämställdare samhälle handlar om hur vi fördelar det obetalda arbetet. Vi har väldigt, det är djupa strukturer där vi har få medel. Ett av de medlen är den föräldraförsäkring som vi gemensamt betalar. Jag beklagar att den inte är individualiserad. Det hade den varit om vi hade infört den idag. Och det är vi alla överens om. Men vi lever i ett demokratiskt samhälle där vi inte från en dag till en annan kan införa det. Det ska vi som gillar det här och alla vi som nickar på huvudet nu vara överens om. Vi har inte fått med oss en bråkdel av de som röstar i allmänna val på den tanken. Då ser jag det här som ett mycket bra alternativ att fortsätta utveckla. Jag säger bara särbeskattning. Så glada vi alla i den här panelen är att man införde särbeskattning. Vi är beredda att slåss till döds för den. Så fort någon tullar på den så är vi överens om att det ekonomiska incitamentet var avgörande för att få ut kvinnor i arbetslivet. Mm. Och jag tycker att mina motståndare dömer en ung reform alldeles för hårt. 2010 och 2012 gjordes utvärderingar som vi tog hänsyn till och gjorde justeringar 2012. Och nu säger Laura Hartman på Försäkringskassan att det är för tidigt att säga om det här spelar roll eller inte. Mm. Så att allt vi pratar om, vinster i välfärden, de ekonomiska incitamenten, hur de styr och inte styr, är ju väldigt mycket vad politik handlar om. Jag tycker det är orealistiskt att säga att detta inte spelar någon roll. Okay, jag tror att det här är vägen att gå fram. Och jag är jätteglad att TCO också tycker. Ja, men det är därför du står nära och skönt här. Bra, jättefint. Och som sagt, jag gjorde den här första övningen och jag kom på att vi skulle göra mer. För att visa att det här är ju inte representativt tyvärr. Liksom. Vi vet att det finns en annan värld där ute som tyvärr skulle vi säga allihopa inte ser ut som här inne i alla fall. Åtminstone det är liksom utifrån det man tycker och känner. Varsågod och förlåt, så, nu,
Nu ja. Tappar jag ditt namn. Göran heter jag. Göran Osako, det är väl det jag tänkte på. Göran Osako, hur, vad tänker ni kring det här med Vi tänker nog så här att det vi har kunnat se utav jämställdhetsbonusen är att den egentligen har betalats ut i första hand till de som ändå skulle ha tagit ett jämställt uttag. Det vill säga att de så kallade dödviktskostnaderna är väldigt stora i de här jämställdhetsbonusen. Vi tror att fler reserverade dagar faktiskt har en större effekt på fördelningen av föräldrapenningen än vad den här bonusen har. Och vi kan konstatera att det är ändå så att förra året så kostade jämställdhetsbonusen 304 miljoner kronor. Och då kan man jämföra det med vad föräldrapenningen kostade. Den kostade 27,4 miljarder kronor. Relationen de två emellan säger lite grann vad de här olika sakerna betyder. Men med det sagt så tycker jag att 304 miljoner kronor till exempel skulle kunna användas för en högre kvalitet i högskolan. Där skjuter regeringen idag till 240 miljoner kronor. Det här är mycket mer pengar än det. Jag tror att det skulle vara betydligt bättre att lägga pengarna på den typen av verksamhet än en bonus som ändå inte verkar ha någon effekt. Okej. Okay. Bra, då har vi liksom, nu har vi ganska klart för oss hur det ser ut i den här panelen och vart man liksom i sympatierna ligger och sådär. Och eftersom vi är här på TCO och liksom ni har något, jag känner så här, ni har kommit på någonting nytt där på ett sätt, liksom en vinkel, ett sätt att förklara den här bonusen. Och då tänker jag att nästa runda kommer också vara liksom i den här andan liksom, och får gärna liksom bemöta andras argument. Men ett ytterligare bästa argument för ert eget skulle jag vilja höra. Också. Okej? Okay? Om ni har liksom. Men Eva, du the floor is yours again, helt enkelt. Mm. Tack. Nej, men jag skulle vilja säga att man inte ska ställa de här olika verktygen mot varandra. Det är otroligt viktigt att vi använder alla verktyg som står till buds för att se till att skapa ett jämställt uttag. Därför att vi vet att det är precis då när vi får barn. Det är då ojämställdheten tar vid. Kvinnor gick om män redan på 80-talet när det gäller utbildningsnivå och flickor presterar bättre genom hela utbildningssystemet. Och vi lever rätt jämställt, men det gäller tills den dagen vi får barn. Och jag menar att det är precis då vi måste se till att vi använder alla verktyg som står till buds. Och Försäkringskassan har gjort tre ordentliga utvärderingar, eller det finns tre studier som är ganska noggranna när det gäller jämställdhetsbonusen. Och de kommer fram till det, där vill jag ge Annika Strandhäll rätt, de kommer fram till att det har inte haft den avsedda effekten. Men samtidigt kommer de här undersökningarna fram till att jämställdhetsbonusen är inte känd. Och vet man inte om att den finns, ja men då spelar den heller ingen roll. Därför, så vi skulle hellre vilja se att vi får en ordentlig informationskampanj, att vi gärna skruvar upp jämställdhetsbonusen. Det är inte att utesluta en tredje månad i föräldraförsäkringen. Från TSO sida vill vi se fler reserverade månader så småningom. Det är bra att vi nu får en tredje, vi är jätteglada över det. Glada över att också Folkpartiet sticker ut ur alliansen i den frågan. Men vi måste göra mer. Och kan ekonomiska incitament hjälpa, ja då är jag inte principiellt motståndare till det. Därför att för mig är det viktigast att vi kan uppnå jämställdhet, inte verktygen som sådana. Just det. Som sagt, den här blir en runda igen, så blir det ungefär på samma sätt. Och sen efter det så släpper jag ordet fritt lite mer. Så nu är det Annika. Jag är heller verkligen inte emot verktyg eller incitament som kan leda till att vi delar föräldraförsäkringen mer jämställt. Vi vet, precis som Eva säger, att den är en nyckelfaktor för kvinnors arbetsliv och liv. Kvinnors ohälsa ökar efter familjebildningen, löne. Utvecklingen avstannar, karriären avstannar. Vi vet att den är en nyckel. Och just därför så tror jag att det är så oerhört viktigt att vi lägger våra ägg i rätt korg och gör det som faktiskt kan ha effekt. Vi införde den här föräldraförsäkringen på 70-talet. Den är individualiserad. Varje förälder har 240 dagar. Men vi har den här överlåtelsemöjligheten som vi år efter år efter år har sett nyttjas på ett sätt som är till förfång för både barn som faktiskt har rätt till båda sina föräldrar. Så då är frågan, vad borde vi då göra? Och där vet vi att när vi reserverade såväl första som andra månaden så hade det väldigt, väldigt stor effekt. Ganska omedelbart, på lite olika sätt första och andra gången. Men man kunde se effekten ganska omedelbart.
när det gäller pappersuttag av föräldraledighet. Därför vill vi nu gå vidare med ytterligare en månad. Men jag säger som Eva, jag tycker absolut inte att det räcker. Mm. Utan vad vi nu behöver ha är en färdplan för fortsatta reserverade månader i föräldraförsäkringen. Där har vi momentum nu. Låt oss hjälpas åt att opinionsbilda kring det istället. Okej, men där är vi som sagt överens. Där kan vi jobba tillsammans, helt klart. Det förstår jag. Mm. Johan, vad tänker du? Just jämställdhetsbonusen, vi bara koncentrerar oss på det just nu. Liksom. Förlåt, du såg ju liksom, jag menar, visar du ju liksom, att plus blir minus. Jag menar, och då blir ju det ekonomiska. Visst, och det blir det. Alltså, så kan, det kan vi räkna och saker har visat idag idén. Alltså, det säger jag inte emot. Nej. Men sen är frågan, vad är det egentligen som styr? Ja. Och dessutom, där vi, jag har så många trådar att dra igen, men vi återkommer. Men, en tråd är att det finns, fokuserar vi på jämställdhetsbonusen. Nu har vi en annan regering än vad vi hade när den infördes. Men då var det som lyftes fram som det som skulle reformera föräldraförsäkringen. Det var det vi gjorde inom föräldraförsäkringen. Och där fokus också ligger på mäns, alltså i och för sig då hushållets inkomst. Men mäns, det stora bortfall som sker i inkomst när män är hemma. Och så ska man liksom kompensera män på något vis. Ja, och där har ju TCO och LO har ju också väldigt skilda situationer, kan vi säga. Så det vi räknar på här är också i och för sig då löneskillnader, alltså inkomstskillnader. Men där jag kan se vad som det handlar om att inkomsten, ja, det är argumentet. Men sen har man också väldigt, väldigt stora skillnader i arbetsvillkor. Det handlar om deltiderna, visstiderna. För LOs perspektiv så är liksom jämställdhetsbonusen blir så här, ja, eller så gör vi någonting annat. Okej, tack. Vi gör så här. Som sagt, det här är fortfarande rundan. Sen får man hoppa in lite mer. Så att nu är det faktiskt Maria stöd. Jag trodde det var Göran först. Ja, okej, okay, bara... ser. Men om du vill, du kan... Nej. Jag... Det här är ett roligt samtal, tycker jag, för att vi är överens om väldigt mycket, men vi har en punkt där vi verkligen inte är överens. Mm. Och då tänker jag så här, att vi är överens om att vi ska ju nu införa en tredje öronmärkt månad. Och sen så säger ni att vi behöver göra andra saker istället, satsa på högskolan eller andra saker. Men det här är en halv miljard som går till vad jag tror har förutsättningar att bli ett väldigt bra ytterligare hjälp till detta. Så jag är då, vad är det ni tänker vi ska göra istället? Jag tycker att det här är ett konkret bra förslag som vi har varit i verket sedan 2012, och om vi ska vara riktigt ärliga så vet varken ni eller vi hur bra det där är. Att ge det chans, luta oss mot den erfarenhet vi har att ekonomiska incitament har haft väldigt stor betydelse i jämställdhetsarbetet överhuvudtaget. Kanske utveckla den som vi från Folkpartiet har föreslagit, att göra en rejält fördubbla bonusen de sista 3 månaderna för att ge en ännu starkare incitament att dela riktigt lika. Det tycker jag är ett väldigt spännande sätt att gå vidare, och jag väntar lite på era mer konkreta förslag. Ja, Göran, har du något konkret förslag? Alltså, vad jag skulle vilja säga det vi visar idag, och det verktyg som vi har lagt ut på vår hemsida, det är ju att den absolut viktigaste frågan i det här är om man är anställd på ett ställe som har kollektivavtal. Mm. Där man har en föräldralön. Precis. Det är ju där det stora ligger. Så är det något vi ska jobba med, så är det se till att vi har fler kollektivavtal ute på arbetsmarknaden. För det är mycket, mycket, mycket viktigare än vad jämställdhetsbonusen någonsin kommer att bli. Och om vi är överens om att om vi har en större andel reserverade dagar, då kommer ju, vart efter det sker, kommer ju den här jämställdhetsbonusen att få ett allt mindre betydelse. Så någonstans tror vi ju ändå allihopa här, för som jag håller med om att vi har ju egentligen i grunden en väldigt likartad uppfattning, så kommer ju ändå den här jämställdhetsbonusen att få ett allt mindre betydelse för hur man tar ut. Och då tycker jag det känns lite konstigt att ge sig in och liksom öka dess betydelse istället för att använda de pengarna. Och sen mitt exempel på högskolan var bara ett exempel på hur man kan använda liksom 300 miljoner kronor. Okej, ja, men det finns säkert massa hål vi kan täppa till med just de pengarna. Men jag tänkte bara avslutningsvis säga att i SACOs styrelse har vi faktiskt fattat beslut om att vår uppfattning är att vi ska ha en ren tredelning utav hur de reserverade dagarna ska användas. Mm. Tack. Okej, nu kommer vi till nästa steg som kommer vara lite friare, men där måste jag vara lite mer liksom, ja, jag vet, det bara blev en sån stämning, varför då? Vi som var så överens, men jag tänkte att det ska vara så här några minuter till i alla fall, sen kanske vi förhoppningsvis kan hamna i krama varandra igen. Och då tänker jag så här att du har begärt ordet nu, och då är det fritt att begära ord och liksom hoppa in. Och vi försöker hålla oss fortfarande ganska kort liksom, så här, minuten är så max, tänker jag. Så Eva, varsågod. Mm.
Tack. Jag håller verkligen med Maria i allt det du sa nu här senast. Vi vill också utveckla jämställdhetsbonusen. Jag håller med Göran om att kollektivavtalen är ett otroligt viktigt verktyg. Och många TSO-förbund har drivit på för att se till att man får 90% ersättning när man är föräldraledig. Det är otroligt viktigt. Men det jämställdhetsbonusen gör, det är att den lägger sig på toppen och fördelar ut. Den gör det ekonomiskt lönsamt för familjen att dela lika på riktigt. Att man kan få 13 500 kronor skattefritt ett år genom att dela lika. Det är ett viktigt bidrag. Och skulle man dessutom toppa upp det, vi säger 20 000 kronor eller vad det nu kan vara, så vet vi också att de grupper som idag delar jämställt, ungefär 15% av familjerna som delar jämställt, lite fler än så som där pappan inte ens tar ut de reserverade månaderna. Och det är ofta grupper som tjänar mindre, som Joa var inne på. LOs grupper kan det i hög grad vara. Så att det här är en reform som inte skulle träffa i första hand kanske TSO-förbundens medlemmar, utan faktiskt de grupper som tjänar lite mindre. Och det tror vi är väldigt, väldigt viktigt. Jag vill också bara säga att när det gäller den här skillnaden mellan LO och TSO-kvinnor som Joa var inne på, så håller jag inte riktigt med dig. Därför att om vi tittar på TSO-förbundens kvinnor, så ser vi att efter föräldraledighet under småbarnsåren så är det nästan lika många som går ner i deltid. Över 40% av våra kvinnliga medlemmar går ner i arbetstid. Precis. Och tittar vi på ohälsan som Annika var inne på, så är det så här idag. Det är inte trasiga ryggar som gör att vi blir sjuka. Det är välutbildade kvinnor som jobbar stenhårt, som är mitt i barnafödande ålder. De springer rätt in i väggen. Så det är verkligen en fråga för TSO. Det är inte så att vi inte berörs av det här. Det är i hög grad unga kvinnor i våra förbund som drabbas av ojämställdheten. Mm. Och jag känner det och jag tror dig när du säger det. Du tror det, va? Eller hur? Jag känner det. Annika, vad tänker du? Det finns absolut ingen tvekan kopplat till det som Eva precis sa. Vi är helt överens om det, och därför är det också så oerhört viktigt att vi nu tar steg och ser till att jämna ut uttaget av föräldraförsäkringen mellan män och kvinnor och reservera fler månader. Men det som vi står och diskuterar här om idag, när vi reserverar ytterligare en månad nu, så är det 1,5 månad kvar att plocka till en tredelning. Det är vad vi har som vi skulle kunna ta i ett nästa steg. Låt oss bli överens om det istället. Och jag kan väl säga så här, att jag hade varit den första tillskyndaren av en fördubbling av jämställdhetsbonusen om det hade varit så att vi hade sett att den hade haft effekt. Men faktum är att de 3 av 4 föräldrar som jag pratade om tidigare, det var bland de föräldrar som faktiskt kände till bonusen. Som uppgav att de kände till bonusen, men ändå sa att den har inte spelat någon roll för hur de har fördelat uttaget emellan sig. Och det är viktigt att säga det. Jag är inte principiellt emot det där utav andra skäl. Och det är mycket pengar vi pratar om. En fördubbling av jämställdhetsbonusen skulle handla om nästan 600 miljoner kronor. Det är alltså lika mycket som den här regeringen nu lägger på att förbättra underhållsstödet med 300 kronor per månad och barn. Och barn som främst kommer nå de ensamstående mammorna ute runt om i Sverige. Så det är inte småpengar. Men jag tänker, det är din tur nu här. Jag tänker så här, men ändå liksom så här, har den verkligen fått den tiden? Liksom? Jag menar, kan inte du liksom se en möjlighet där på något sätt ändå? Alltså på något vis här, jag kan båda ha och mista jämställdhetsbonusen. Vi kan diskutera kanske återgång till 90% i ersättningsnivå. Alltså ersättningsnivåer, fine. Men jag tror inte att det kommer få de effekterna som man eftersträvar. Och så kan man då så att säga, dels du efterfrågar, Maria efterfrågar vilka konkreta andra vägar vi vill se. Och på något vis blir det som att det är faktiskt där vi måste börja diskutera. Och dels så har LO ställt krav just på en färdplan för en ökad individualisering. Det är det vi vill se. Vi kan inte förstå varför man ska göra det här ett steg i taget, att säga, eller liksom i alla fall bara ta diskussioner med en månad i taget, för man gör det väldigt svårt för sig, både som politiker och som kanske för arbetsgivare. Och jag tänker att att ha en färdplan så att alla arbetsgivare, anställda och politiker vet vart
åt vi strävar? Vart ska vi någonstans? Och får liksom möjlighet att anpassa sig och ställa om, som man ju kan behöva på många plan. Dessutom tror jag att vi behöver, alltså det finns så mycket annat, och jag ska vara konkret. Det handlar till exempel om ersättningsnivåerna. Det handlar om en önskan om att ta bort lägsta nivådagarna till exempel. Strama upp möjligheten att om vi nu ska titta på vad är det som får negativa konsekvenser för kvinnor på arbetsmarknaden. Ta bort lägsta nivådagarna, strama upp möjligheten att lägga ut ledigheter utan att, så att säga, ta ersättningsdagar för det. Titta på föräldraförsäkringen, hur den fungerar, också återigen ur ett klassperspektiv, där den är enormt generös, otroligt flexibel. Samtidigt ser vi att de som har möjlighet att, så att säga, spara dagar väldigt länge, sådana som jag, vars lägsta nivådagar försvann i princip allihopa när min dotter fyllde 8. För att jag behövde inte den rätten till ledighet som de dagarna kan ge. Medans andra som jobbar som undersköterskor i skolkök eller som skolpsykologer eller lärare som måste vara på plats. De har för sig, men inte kan spara dagarna. Utan det finns också så mycket. Försäkringen har byggts upp under väldigt, väldigt lång tid. Den är ett lapptäcke och ingen har gjort en ordentlig översyn. Vad fyller den faktiskt, det syfte vi vill att den ska fylla? Och för mig då blir ett fokus på jämställdhetsbonusen någon typ av istället för politik. Okej. Jag tänker så att det finns liksom en slags rörelse om att så här, vad är liksom det bästa sättet, det snabbaste sättet att få en liten känsla ibland och komma dit vi vill, för vi har ju samma mål, eller hur? Har du några tankar om det, Marie? Liksom? Och jag tänker också, jag kommer tillbaka kanske till dig, Göran, och ställer den frågan, men jag tänker så här, tänker du liksom att så här, hur ska jag säga? Men kan du se liksom att perspektivet att så här, men vi har testat det här, visst alla känner till det, men ändå liksom vi kan göra på ett annat sätt, komma fram till målet. Alltså det är för det jag hör lite grann, eller hur? Jag tror det finns så, jag håller verkligen med dig om att det är ett lapptäcke, att det skulle finnas ett enormt behov av att se över allt ifrån längden till flexibiliteten, till ersättningsnivåerna, till reserverade dagar, till bonussystem också i en uppfräschad, tilltajtad. Det finns jättemycket att göra för oss från statsmakterna, och i detta säger jag då att det är orimligt att säga att någonting som det är idag, vad är vi nu, i maj 2015, vi införde ett nytt system faktiskt 2012. Och när man frågar folk, tycker du mjölken är dyr eller jobbar du mer och lämnar bort dina barn för att du fått lägre skatt, så säger ingen absolut inte det fritt. Alltså vad man frågar folk tycker jag inte säger så mycket, utan vi måste låta det här gå och utveckla det och luta oss mot vad vi vet om ekonomiska incitament. Så jag ser ett stort reformbehov eller reformmöjligheter för oss inom politiken, men också för arbetsmarknadens parter. Om man är arbetsgivare i staten, då fyller man ut, och i regeringskansliet fyller vi ut, om en kvinna är hemma 12 månader så får hon jättebra lön. Det är ju helt oacceptabelt. Det är klart att alla arbetsgivare ska säga, du får jättemycket om du är hemma 6 månader, sen får du inget mer. Ni har ju också möjligheter att med era förhandlingar så utveckla den här metoden ännu bättre. Ja, Göran, när vi pratade om tidigare liksom, så sa du ju något sådär, och det bevisar ju också vissa siffror liksom, så att det är inte ekonomi som är första, utan det är liksom värdering, attityder, normer, tror jag till och med du sa. Eller hur? Eller kanske inte just normer, men attityder sa du i alla fall. Ja. Det kommer jag ihåg. men hur kopplar det, alltså attityder och ekonomi, finns det? För de här siffrorna som vi fick se, där finns det ju faktiskt, ekonomin säger ju någonting, vet. Så fort man drar ner så märker man någon slags stapp bland männen. Och jag förstår det här argumentet, så här, måste alltid männen liksom, pengarna liksom. Alltså, jag kan förstå verkligen, de normerna måste vi också jobba med, såklart. Men jag tänker ändå så här, och du fick en fråga där tidigare, så vad är det exakt du vill göra på just det området, eller vad kan Saco göra, förutom att ni vill ha en tredelning, såklart? Det är ju ett mål då. Alltså, jag vet inte riktigt. Det var ingen fråga, det var någon slags kommentar, förlåt. Ja. Men min fråga är så här, ekonomi gentemot attityder, det var egentligen det som var frågan. Ja. Och hur ser du på det? Liksom? Till att börja med så skulle jag vilja säga en sak, och det är det som både LO och TCO har sagt, och vi har precis samma uppfattning bland våra medlemmar. Det vill säga, när vi tittar på löneutvecklingen för våra medlemmar, så går den ganska bra hand i hand för män och kvinnor, ända tills dess det börjar komma barn med i spelet. Då
är det kvinnorna som halkar efter och sen kommer de aldrig ikapp. Och jag kan också säga så här, jag har ingenting principiellt emot en jämställdhetsbonus på det sättet om den hade haft effekt. Och så säger man att det har gått 3 år, ja, men den har väl funnits lite längre än så, även om den var lite krångligare. Mm. Vad vi kan konstatera är ju att uppenbarligen är det så att trots allt så är det våra medlemmar är de som mest får ut den här jämställdhetsbonusen. Därför är de som har en mest jämställt uttag. Och jag tror inte att de hade haft ett mindre jämställt uttag om inte den här bonusen hade funnits. Så egentligen, det du kommer in på, jag tror att det är mycket viktigare att jobba faktiskt med attityder och försöka se till att få folk att förstå hur viktigt det är att dela lika. Många ställer, sätter sig ner och tittar, hur blir det i lönekuvertet nästa månad? Om man sätter sig ner och funderar över hur kommer lönekuverten att se ut framöver för oss båda två? Och hur kommer pensionskuverten att se ut? Verkligen. Och hur kommer sjukförsäkringen att se ut om det är så att någon av oss blir allvarligt sjuk? Och hur kommer det faktiskt att se ut om vi skiljer oss åt om ett antal år? Hur ser det då ut om vi inte har tagit ett jämställt uttag av det här? Då tror jag, om man ställer de frågorna till folk, då kommer man att börja förstå hur viktigt det här är. Och då först tror jag att det här kommer att gå åt rätt håll. Okej, så det finns en pedagogisk uppgift självklart egentligen från oss allihopa att, ja, säga, att sen, att sen håller jag med det som du säger. Vi har också ett ansvar för att titta på hur ser den här utfyllnaden ut på, i olika avtal. Mm. Det är helt klart. Okej, först Johan, sen Annika, om ni får gärna också. Jag har 3 trådar som jag kort ska kommentera. Vi återigen talar LOTC och SAK och det här att vi har samma, alltså, jag menar inte att säga att vi, att det inte får konsekvenser för TCO och SAK och kvinnor. Men vi har en avgörande skillnad. Och jag, som jag tror också spelar in vad gäller just när man fördelar. Det är ju att våra kvinnor, det, jag har ju tagit fram de här siffrorna som Eva refererar till, som är väldigt, väldigt tydliga när man tittar på hur stor andel av föräldrar som arbetar heltid före sitt första barn, om man har varit föräldraledig en dag, är det vi har tittat på, och hur många arbetar heltid efter man har varit föräldraledig, tittar på kvinnor och män, arbetare och tjänstemän. Och där ser vi att det är ju TCO-kvinnorna där det händer någonting. Där händer det någonting verkligen. För där går man ner i deltid. Men LOs kvinnor, det händer väldigt lite. Det är 6%. Mm. Men för de jobbar ju redan deltid innan. Så att vad man går in i fördelningen av arbete. För det har vi ändå en genomsnittlig sysselsättninggrad på ungefär 90% som vi har tittat på i jämställdhetsbarometern för kvinnor i tjänstemän. Då går man in med ungefär liksom samma... Ja, någonstans roughly samma ingångspunkt vad gäller anställningar och heltider, men det gör inte LO-grupper. Där jobbar kvinnor redan deltid och då finns ju liksom valet blir ännu svårare så att säga att fördela jämlikt, och där tror jag jämställdhetsbonusen har också väldigt, väldigt liten del, för vi talar om normer, jag är ändå på något vis LO, så jag talar ju ändå materiella villkor. Och därför kan det vara lite konstigt att säga att inkomsten spelar ingen roll med det här med ekonomiska incitament. Jo, men det är klart det spelar roll. Men vad det handlar om också är, för det vi ser som faktiskt påverkar, det som är det viktigaste, det är just vilken ställning har man på arbetsmarknaden. Utbildning, alltså det är utbildningsnivå och det är etableringen på arbetsmarknaden. Och det ser vi SACO framförallt. Mm. Och det är också de männen, det är dina män som är föräldralediga. Ja. Och det är väldigt stor skillnad. men... vad skulle jag komma fram till? Prata mycket. Du hade ju 2 trådar till vad jag vet. Ja, va? Då ska jag säga. Ja, men i alla fall, en av dem får du. Jag vill se, det är också det där. Det är, ju mer jag är ute och pratar, desto mer låter jag som en arbetsgivare. Jag undrar vad arbetsgivarna är detta. Jag vill se en renodlad, tydlig, enkel försäkring som ger arbetsgivarna förutsägbarhet och de anställda förutsägbarhet och som stärker kvinnors villkor på arbetsmarknaden. Arbetsgivarna är helt frånvarande detta. Jag har försökt så många gånger få ut dem, men här gör man tydligen en annan bedömning av betydelsen av arbetslinjen än vad man gör inom, säg vilken annan socialförsäkring som helst. Och det tycker jag är väldigt intressant. Och där tycker jag att vi som fackliga företrädare borde vara mycket, mycket hårdare ut på det. Och det tredje att jag ska säga att vi har ju faktiskt det som Maria tog upp. Vi har ju, LO tecknade ju ett avtal om föräldralön som just hade den här 6 månaders liksom val. Och jag var lite tveksam till det också, ska jag säga. Det är lite grann så här, bra, men tror inte att det kommer att spela någon roll. Okay, det var min personliga inställning. Men det återstår att se.
Det, för det ska vi utvärdera nämligen och se vad som händer. Så det vi har gemensamt är en gång vad jag kan höra liksom, att vi vill ha nästa samtal med arbetsgivarna här, eller hur? Oh ja. Är det så? Ja, men då kan vi jobba på det. Ser ni hur vi bara kommer tillbaka till det här att vi vill samma sak igen? Jag känner det. Du försöker. Ja, jag försöker så gott jag kan. Jag tänkte så här också att 10 i ungefär så tänker jag släppa in publiken liksom. Kanske hinner vi med 2 frågor tror jag. Hoppas det i alla fall. Så att vässa på era frågeställningar. Så att inga kommentarer, gärna frågor direkt som rikta er mot vem ni vill kan man säga. Annika får komma in först. Men om man tänker så här då, det kan jag ju ändå undra mig att göra. Att om vi har en socialförsäkring, jag är ansvarig för socialförsäkringen, som genererar det som konstruktionen på vår socialförsäkring gör nu. Som är en nyckel till det som sedan blir ojämställt arbetsliv och liv för kvinnor. Där vi ser alla de här effekterna utav det ojämställda uttaget. Och vi har sett detta över tid. Som till slutänden landar i att kvinnor har 30% lägre pensioner än vad män har. Bara för att ta ett exempel. Har man inte då som politiker ett ansvar att trots att 80% i Aftonbladets opinionsundersökningar inte tycker att det här är politikens sak att lägga sig i. Har man då inte ett ansvar att ändå ta de stegen som politiker? Man ska vara riktigt ärlig. Jag tycker att man har det. Jag tycker att vi måste ta steg framåt. Vi säger alla som står här idag att hade vi konstruerat en föräldraförsäkring idag så skulle den aldrig sett ut på det här sättet. Då hade vi inte haft någon överlåtelsemöjlighet. Då hade man haft sina dagar. Och det hade varit självklart. Arbetsmarknaden idag ser inte ut som den gjorde på 70-talet. Kvinnor har gjort ett monumentalt inträde på arbetsmarknaden. Och med den situation vi nu har och som föräldraförsäkringen bidrar till att generera så bidrar det till kvinnors ohälsa, till att kvinnors inte får ihop sina liv och inte får ihop livspusslet. Mm. Då måste vi ju ta ett ansvar för att förändra det. Och då vet vi några saker som fungerar. Då borde vi faktiskt sprida om de nycklarna. Jag tänker på att tala om opinionen, liksom de här 80%. Jag vet att vi gav Göran lite boost för att det var hans män som tog ut. Men jag kollade på deras hemsida där när ni skrev tredelad. Och de kommentarer som var efter, det var typ Jens och Erik och Henrik. Mm. Det var inte nice alltså. Alltså det var liksom så här, varför ska ni lägga i er här? Vi får göra som vi vill. Lite då. Okej, så att du vet, nu klappar vi lite, men sen ifrågasätter vi. Så där måste vi, den diskussionen måste vi. Man kan inte alltid göra alla människor glada. Nej, det är verkligen inte. Men samtidigt så måste vi kanske föra den diskussionen tillsammans. Maria, du ville hoppa in. Ja, nej, men jag har varit med och tagit ansvar för att driva den här opinionen sedan i början av 90-talet. Och vi är många som har gjort det. Så, och först kom det en. Den första månaden var ju, törs jag påstå, en persons verk. Och han heter Bengt Westerberg. Ja. Det fanns inget parti, inte heller hans eget ville det. Men han hittade en lucka i ett förhandlingssituation under en ekonomisk kris. Och så blev det en månad som man tog. Och motivet var ju de här, när vi gick från 90 till 80. Mm. Och den tog vi utav en befintlig månad. Sen hade kommit, sen en socialdemokratisk regering lade till en 13:e. Som förlängde det här, men den blev öronmärkt. Och nu ska vi ta ett steg ett till steg. Och ta en månad till. Men jag skulle vilja att vi var representativa för svenska folket. Mm. Och så skulle vi bara säga självklart en färdplan och så kör vi bara. Men jag vet ju att inte minst ett stort ansvarsbärande parti som ditt eget, Annika, har ju precis tagit detta steget. Så jag menar, för att på era hemsidor och bland era väljare så finns det. Och vi har inrättat världens generösaste system och man kan inte bara ändra i det. Och jag tänker fortsätta tills jag stupar att driva för individualiserad. Men att säga nej till ett ekonomiskt incitamentsystem som boostar detta, som vi av erfarenhet vet fungerar i så många andra sammanhang, och att inte döma ut det efter 2 år sedan det har fungerat som det ska. Det tycker jag tycker att det liksom inte riktigt har proportion med tanke på de få verktyg som vi har tillgängliga i praktiken. Okej. Okay. Bra. Skönt. Vi är lite tidigare, om ni inte har någon kommentar till som ni vill slänga in. Jag skulle vilja höra om det är någon som sitter på någon fråga. Ja, där är en rutinerad som vinkar direkt. Jättebra. Vi satt faktiskt i Män för jämställdhets styrelse i 5 år säkert, eller hur? Ja, trots att jag var kvinna fick jag sitta i Män för jämställdhets. Alla är välkomna hos oss. Ja, då tar jag en fråga som det ni är överens om istället. För att det som man kunde göra S-kvinnors
förbundsordförande Carina Olsson. Det som man märkte i valrörelsen, det var att det inte alls var det motståndet som det har varit tidigare. Precis. När vi sa att vi ska införa en månad till. Alltså tidigare när vi har pratat om det, då har man fått hur mycket mer som är, för jag har jobbat med den här frågan under väldigt lång tid. Mm. Så därför så tycker jag att det räcker inte, utan nu när det ändå känns att det finns en medvind i den här frågan, då är det dags att ta nästa steg. Och det skulle jag vara intresserad av att höra då, att man ser den här färdplanen. Är det inte dags att gå lite rappare och lite snabbare fram nu? Och det skulle ju ni fem starka opinionsbildare kunna göra någonting som verkligen skulle synas och märkas. Och ni skulle få många mer, kan jag lova, om ni gick ihop och gjorde det, tog det här steget och talade om när ni ska göra det. Ja, vi tar en fråga till. Hej, Jessica Bagge, Liberala kvinnor. Mm. Jag skulle vilja fråga ministern. Alliansen, de höjde ju taket kraftfullt. Man införde ändå en bonus. Socialdemokratin satt ju länge. Varför har man inte gjort något av allt det här andra? 2,5-årsregeln, dra åt lite det här flexibiliteten och så. Varför använder man inte de verktyg som finns? Kanske inte lika stort motstånd mot. Nej, okay. Och nu kan man... Ja, du får först svara, ja. Och sen kan vi svara på Carina. Absolut. Va? Nu är det ju så att vi tillträdde ju höstas som ny regering. Och det första vi gör nu är att gå fram med att vika ytterligare en månad i föräldraförsäkringen. Samtidigt så sitter också en utredning som faktiskt den förra regeringen tillsatte. Som utredningen, JA-delegationen, jämställdhet i arbetslivet, som ska lägga sitt betänkande. Nu i slutet av den här månaden, och där jag är ganska övertygad om att de också har tittat på föräldraförsäkringsfrågan. Och det ska bli naturligtvis bli oerhört intressant att ta del av vad de kommer fram till. Och jag är inte alls oäven när det gäller att ta initiativ för att se över även andra delar. Vi har ju också sagt ifrån regeringens sida att vi kommer att titta på bland annat stjärnfamiljsfrågan och håller på att ta fram direktiv för en sån utredning. Tack. Eva, vad tänkte du? Jag tänkte svara på Carinas fråga, eller din uppmaning egentligen. Och jag skulle vilja säga att jag tror att du har precis rätt. Att det handlar inte bara om reformer. Man måste också hela tiden jobba med normer. Mm. Och när det finns en möjlighet i opinion och när vi också precis. Driver på, så ska vi fortsätta göra det. Utmana lite till. Och då har vi alla ett ansvar. Och jag skulle vilja säga från TSOs sida, vi är väldigt gärna med och utvecklar en reformagenda när det gäller de här frågorna. Jag tror att vi behöver hjälpas åt, både fackliga organisationer, arbetsgivarna som inte står här idag, och politiken. Och hoppas också att vi ska kunna förmå breda blocköverskridande lösningar som skapar stabilitet och långsiktighet. Att också medborgarna vet att här finns det ett driv, här finns det höga ambitioner. Och liksom börja ställa in sig på att det är dags för oss att bli mer jämställda i föräldraförsäkringen, i arbetslivet. Mm. Och där vi jättegärna med från TSOs sida och bidrar. Och som brev på posten så lanserar saker idag en... Vadå? Berätta, Göran. Ja, nej, men vi har ju släppt en rapport idag och vi har lagt ut ett verktyg på vår hemsida där man faktiskt just visar det som jag sa för en liten stund sedan. Då, nämligen att ett jämnt uttag lönar sig bäst. Framför, eller speciellt om man har kollektiv. Och det är praktiskt, man kan skriva man in, kan skriva in och latcha och välja antal månader och alltihopa ja. Där, precis. Okay. Men jämställdhetsbonusen där också, eller hur? Och så att? Jämställdhetsbonusen finns också med på något den sätt. Den finns också med, ja, men precis. Man kan också konstatera att den har väldigt liten betydelse ja, om man har kollektivavtal. Ja, det ska bli intressant att kolla på data sen. Ja, ja. Vad jag egentligen skulle säga är att jag håller precis med vad du säger, Eva. Att, jag menar, vi har i vår styrelse fattat ett beslut om att vår inställning är att man ska ha en tredelning utav dagarna. En tredjedel för den ena föräldern, en tredjedel för den andra och en tredjedel som man får välja mellan. Och jag tror att det är viktigt att man kanske inte splittrar sig för mycket när man har den här inställningen. För det kan ju bli lite grann så att om man jobbar hårt med den här jämställdhetsbonusen så säger många så här, men titta nu har ju den här bonusen kommit, nu är det bra. Och det vi ser även om det är kort tid tillbaka är att nej, men den har inte haft någon effekt. Jag tror det är viktigt att vi istället faktiskt pratar oss samman, vi som ändå ju uppenbarligen ursprungligen när vi började har samma mål, att vi diskuterar igenom och tittar på riktigt vad är det som är den bästa och vilken är den mest effektiva besluten. Sen kan kanske inte alla beslut vara precis som om det nu är 80% i Aftonbladets undersökningar. Vad det nu är i verkligheten vet jag inte. Högertrafik var väl ett exempel på när man fattade beslut. Ett ännu viktigare beslut var kanske när man införde den allmänna folkskolan i Sverige 1842. Det var tyckte inte bönderna om, kan jag tala om. För de ville ha ungarna hemma och jobba på gården. Men det var nog ett bra beslut som man fattade trots att det inte var populärt i Sverige.
Tack. Joa? Jag har ju fördelen då att inte vara politiker, om ni ursäktar, men det vill säga att jag kan vara en riktigt, riktigt urbota tråkig utredare och faktiskt inte, och det måste jag också göra, fundera över opinionen såklart, men att tänka just det så där, vad är det vi kan göra nu? Mm. Vilket syfte har vi med föräldraförsäkringen? Hur fungerar... Jag tycker att det är beklagligt, så ska jag säga, att vi liksom fastnar vid diskussioner om ekonomiska incitament inom ramen för väldigt tydliga, enkla socialförsäkringar. För mig är det ändå, även om vi använder det på många sätt, men ändå ett avsteg ifrån en enkel inkomstbortfallsbaserad socialförsäkring. Jag tänker, använder vi det? Vi lajar inte lika mycket med de sakerna inom sjukförsäkringen. Nej. Eller liksom, utan det är inom föräldraförsäkringen som vi gärna vill precis fluffa till, fixa till massa bra saker utan att liksom renodla. Jag känner ett väldigt, väldigt stort behov att vi måste renodla. Vi måste, och där tror jag att vi, alltså, sen får vi se hur tar man det här vidare, men där tror jag verkligen som Göran säger, politikerna måste stå i förkant här. Om vi nu ska göra en jämförelse med särbeskattningen, då är det då inte jämställdhetsbonusen som jag skulle vilja göra den jämförelse med. Det är en individualisering. Det är de två reformerna. Och vi vet vilket jävla liv du var om sambeskattningen och om sam- och särbeskattningen. Så att det är svåra politiska beslut. Men om jag bara får säga någonting, vad jag hoppas av den här framtida diskussionen som vi nu kommer att ha. Vi kommer att ha den här diskussionen. Det är att vi inte fastnar vid en fler liksom individualiseringen enbart eller jämställdhetsbonusen enbart. Det är två relativt små frågor inom ett regelverk som behöver en total uppstramning, så skulle jag säga. Mm. Och sen ja bra, då blickar vi framåt också lite. Maria, du ville säga något. Det är inte bara arbetslivet som ser annorlunda ut idag. Politiken ser också väldigt annorlunda ut när man införde högertrafik och införde särbeskattning. Det är trångt i mitten, stor rörlighet. Så att man kan tycka att det är trist, men om man är resultatinriktad som jag är, så är det en rätt viktig faktor att ta hänsyn till. Och en del skulle också säga att det är det som är skönheten i en demokrati, att vi måste få med oss en stor del av befolkningen för att genomföra saker. Så att jag tänker ägna mig åt bägge sakerna, att försöka att driva opinion i steg för steg tills den är individualiserad. Men jag tänker inte avsvära mig ett verktyg som jag tror har stora möjligheter att också fylla. Alltså att snabba upp den här utvecklingen. Sen håller jag verkligen med Johan om att jag undrar var arbetsgivaren är. För jag träffade, när jag var jämställdhetsminister, så jobbade jag mycket med näringslivet och försökte få inspirera dem att satsa mer på kvinnor. Och när de blev trängda så sa de till sig, ska du säga, som har en föräldraförsäkring som låser, som gör att alla kvinnor som kommer hit försvinner till och från i arbetslivet under 10 år. Jag individualiserade, fast de säger mest det i stängda rum. Ja, men jag tror att det skulle finnas en stor acceptans. Ja, så det kanske inte kommer att komma fram i den här delegationen. Mm. Och då tror jag att man också vill lyfta fram sånt som hur lång ska den vara, hur flexibel ska den vara. Så att jag tror att den delen av samhällslivet borde med i den här. Mm. Jag tänkte att ni var inne på lite på att just arbetslivet förändras. Jag fick en fråga på sociala medier inför det här som jag ville gärna att som ett sista fråga, och sen ska vi avsluta. Det här med att hur ni ser på de där ökande, alltså det är många, många fler människor som blir frilansare, som jobbar i tillfälliga anställningar och frilansar helt enkelt. Och då blir det så att deras villkor på något sätt så här missas någonstans. Och det är trösklarna för att bli frilansare så här, lägre. Och då blir det många fler människor som blir berörda av det här. Och har ni någon liksom... För att ni pratar om de här stora sakerna. Liksom, har ni någon... Hur kan vi lösa de frågorna liksom, just för de som ökar på det sättet? Liksom? Alltså, vad gäller SGI och föräldraförsäkringen och hela den grejen? Ja, snart. Först var det du, Eva. Eller vill du... Jättekort bara. Vi har ju, som LO har vi inte så många frilansare. Däremot har vi ju en ökad andel F-skattare till viss del. Men vi har ju mycket visstidsanställda. Och det här är det vi möter hela tiden när vi ska titta på den här frågan. Jag tror man måste ställa sig frågan, vad kan vi lösa inom ramen för föräldraförsäkringen? Mm. Och vad måste vi lösa på arbetsmarknaden? Mm. För oss är det ju verkligen, alltså de visstiderna där man inte har en SGI, man har väldigt osäkra arbetsmarknadsvillkor. Vi har en föräldraförsäkring som
ändå är baserad på ett arbetsliv som såg ut på ett annat sätt. Precis. Samtidigt som vi vet att den strukturen på den föräldraförsäkringen som vi har är ett otroligt starkt incitament för kvinnor att komma in i arbete. Alltså som jag ser föräldraförsäkringen så är det ett sätt för föräldrar, ja, för föräldrar som förvärvsarbetar att försörja sig under den tiden man måste ta hand om små barn. Det är inte en föräldralön. Nej. Det är arbetsmarknad, det är en socialförsäkring, en arbetsmarknadsanknuten försäkring. Mm. Så den ingången, så vi måste lösa problemen på olika håll. Okej, okay, tack. Jag tror vi faktiskt vi får avsluta med att Eva får säga någonting. Bara jag? Ja, okay. Så nu har du chansen. Jaha. Tack så mycket. Vi har bara en minut kvar. Ja. Först bara eller väldigt två, kort egentligen. När det gäller trygghetssystemen, de måste också anpassas till den moderna arbetsmarknaden när det gäller frilans, kombinatörer, visstidsanställda och så vidare. Min dotter frågade mig för några månader sedan, hon kom hem med ett skolarbete, så sa hon så här: mamma, om man nu har jobbat för jämställdhet och pratat om det i 100 år, varför händer ingenting? Mm. Och det tycker jag är liksom det viktigaste budskapet, att vi måste se till att skapa jämställda förutsättningar i livet och i arbetslivet. Jag vill inte att vi tar bort viktiga verktyg för att uppnå det. Föräldraförsäkringen är jätteviktig. Den kan säkert reformeras. Det tror jag vi alla är överens om. Och jämställdhetsbonusen vet vi är ett viktigt verktyg rent ekonomiskt. Så gör den mer känd. Toppa upp jämställdhetsbonusen. Det skulle jag vilja avsluta med att säga. Och tusen tack för att ni kom. Tack. Och vi ses med arbetsgivare, civilsamhället och alla andra också någon gång. Ja. Tack så mycket allihopa. Så.